Și cu tot tret ton, eller și cu tot sex ton, frågan där, eller uppgiften, kan ni säga till dig, till mig då, eller till dig, jag förstår inte riktigt vad har derivatans definition att göra med sekanter och tangenter. Hjälp Conny, vi ska använda, hjälpa Conny. Och vi, jag är säkert att Conny är inte ensam att förstå den här definitionen av derivatan då. Hur de håller, förhåller sig. Okay, jag kan börja igen med sekant. Sekanten. Sekantens lutning är hela tiden y sub 2, så tar jag med y sub 1, dividerar med x sub 2, så tar jag med x sub 1, alltså du har två punkter. Men det här är för sekant. Så du kan använda den här definitionen, alltså du kan använda f av a plus h, så tar jag med f av a, dividerat med a plus h, så tar jag med a, eller bara h då. Den kan du använda när du pratar om sekant, därför du har två punkter. Till exempel i den här så har du a-punkten, den som jag gör med röd, och kanske den som jag gör med svart där, stort svart där. Problemet är att när vi pratar om tangenten, tangent, då pratar vi inte numera med två punkter. Vi pratar bara en punkt. Så vad gör vi? Vi gör exakt lika, men då gör vi att h, den här h, blir så liten som möjligt så att den går närmast i a. Den går där. Alltså den går där. Närmast till A. Så den punkten går närmast till A där. Alltså i stort A pratar jag om. Det är konstigt att vi använder samma bokstav. Det vill säga H1 blir så liten så att det blir närmare A där. Så till exempel 3. I tangenten när jag är H. H kan vara 1. Men jag ska för kort göra att H blir det liten då, alltså blir det 0,001. Och då får jag en tangent, alltså jag får en lutning i en och samma punkt. Men jag kan inte använda den här, det går inte att använda den här, därför är det här till sekant. Jag kan bara använda samma princip om jag ska få limes, om jag sätter in limes före. Det var den som de menar. Vi pratar samma lutning, samma princip, men vi kan inte använda samma formel. Därför den ena använder vi två punkter och den andra använder vi bara en punkt. Ja, jag hoppas att ni förstår. Det är lite svårt förklaring.